Tjo broder! Tjena mannen! Allt bra? Ja, själv då? Det var bra. Let's get it man. Fan Emil, han är galen ju! Nu ska vi dra till Hederstorp, öva lite wheelies. Vi kommer säkert kicka igång en live. Så om ni inte har gjort det så följ mig på TikTok, Life of Spooky, där vi gör massa dumheter. Jävlar! Jag var sjuk här nu. God damn boy! Där gick du upp va? Kom igen, våga! Och nu folket har vi övat lite på wheelies. Och jag har varit frustrerad som fan. För det är så jävla svårt att få upp den i tvåan. Alltså jag förstår inte varför. Ibland så vill den, ibland så vill den inte. Jag måste verkligen hålla in kopplingen, maxa skiten ur varvtalen och sen så vill den upp. Men i vilket fall som helst, vi tänkte åka och tanka. Sen ska vi ta någon resa efter Tenhult någonstans där. Jag vet inte riktigt ifall alla är på, men de som är på liksom. Och resten får åka hem helt enkelt. Vad det? Kolla ju san.
Vilka jävla fina vägar alltså. Skoja inte, jag visste inte vi hade sådana vägar här alltså. Jävlar okej.